Har du sett originalet Nosferatu? Nej, tyvärr så har jag inte sett originalet. Du har haft liksom över 100 år på dig. Ja, men jag har sett alla andra vampyrfilmer. Okej. Så du har sett remaken från 70-talet? Nej, det har jag inte gjort. Men har du sett Shadow of the Vampire som är... Nej, jag har inte gjort. Okej. Jag vet inte varför, men ingenting med Nosferatu har liksom... Jag vill ha Dracula. Det är Dracula. Jag vet. Ja. Nu vet jag det. Ja. Men då visste jag inte. Ja, det är typ Dracula. Nosferatu är regisserad av Robert Eggers och i titelrollen ser vi Bill Skarsgård. Vi lägger Dracula åt sidan och välkomnar Count Orlok. Fram med vitlöken, för nu är det dags för den 100 år gamla klassikern Nosferatu. Ja, nu får du fan förklara dig. Vad menar du med att vadå, det är typ Dracula? För över 100 år sedan, när den här filmen skulle filmatiseras, så hade de ju inte riktigt rättigheterna till Dracula. Det här var ju i Tyskland. De gjorde den ändå. Men de döpte om Dracula till Count Orlok. Så det är more or less samma historia. Men den första Nosferatu var ju den som hittade på det här med att han är... Allergisk mot solljus? Nej, han är allergisk. Men han blir svagare i solljus. Men i Nosferatu så är den dödlig. Det finns en anledning till att de inte dödade Count Orlok på samma sätt som de dödade Dracula i boken. Halshuggning och massa sådana där grejer är inte riktigt vad man filmade på 20-talet. Nej. De var tvungna att hitta på så här en typ fade out. Men jag för mig att han bara står mot solen och bara och så fadas han bort. Jag tror att många ser på originalfilmen som så här, det måste ju vara, den verkar ju skitläskig, för man har sett bilder på Count Orlok, men den filmen är inte läskig alls. Idén av den är läskig. Men alltså han ser rätt löjlig ut mellan varven. Han har en liten hatt på sig, så sitter han där och bara kokiko. Det ser mer ut som någonting som Mel Brooks gjorde i Young Frankenstein. Ja. Vi har alltid tyckt att Nosferatu ser rätt löjlig ut överhuvudtaget. Ja. Det är som en sån parodi av en råtta. Dracula har lite mer stil. Men den här gången är det Bill Skarsgård som spelar den här versionen av Dracula. Count Orlok som han heter. Men för er som är som mig och inte vet vad Nosferatu handlar om, så handlar den här filmen om Thomas och Ellen Hutter som bor någonstans i Tyskland. Men Thomas känner ju att han behöver bli lite mer framgångsrik, så att han kan inte starta en familj förrän han har liksom kommit någonstans inom samhället. Så därför tar han en tjänst som en lyxmäklare, kanske man ska kalla det för. Det är en snubbe från ett land i öst, typ Transylvanien heter det, som väldigt gärna vill flytta till Tyskland och vill gärna bo i en herrgård som gärna får vara nedfallen. Och då behöver han åka dit för att skriva på avtal. Och låter det bekant så är det precis det här som händer i Dracula. Men han kommer ju då och får träffa den här Count Orlok, och Count Orlok är ju inte riktigt en trevlig typ. Inte så behaglig. Nej, verkligen inte. Han är otroligt mer obehaglig än vad Dracula var i typ alla versioner av Dracula som någonsin gjorts. Han är inte sexig. Nej, alltså han är ju en hög av äckel. Nosferatu har ju inte haft en röst. Enligt mig har Nosferatu. Nej. Visst har gjort filmer igen om honom, men för mig är ju det en stumfilm. Så för mig var det så här, okej, hur låter Nosferatu? Det här blir första gången jag blir introducerad till det. Och den rösten är fenomenal. Det finns inte en skymt av Bill Skarsgård. Nej, verkligen inte. I den här karaktären. Nej. Jag gillar det. Men de håller honom lite i bakgrunden, i skymundan och liksom så här out of camera. Ja, men det blir liksom som man själv bara sitter och tycker det är väldigt mystiskt. Och det tycker jag faktiskt konstnärligt är en bra grej. Man ska inte se honom direkt. Nej. Men förutom Bill så är det ju väldigt många andra skådespelare med i den här filmen. Ja. Duktiga skådespelare. Willem Dafoe har spelat Max Schreck, skådespelaren som spelade Nosferatu i originalfilmen. I filmen Shadow of the Vampire. De ska då spela in Nosferatu och så anlitar de då vad det visar sig vara en riktig vampyr istället för en skådespelare, och det är då Max Schreck. Jag tror jag har fått ihop det här rätt nu. Heter han Max Schreck också som var med i Batman 2? Jo, som spelas av Christopher Walken. Ja. Är det en hommage? Det är en hommage. Ja, coolt. Ja, det är lite coolt. Nörderi. Ja. Tillbaka till skådespelarna i alla fall. Ja. Framförallt det här paret då, så spelas mannen av Nicholas Hoult, en skådespelare som väldigt många av oss har sett i filmer. Jag minns honom bäst från X-Men-filmerna. Jag har aldrig gillat honom riktigt i de filmerna. Däremot i den här filmen tycker jag att han är jätteduktig. Alltså han är grym skådespelare, och visst det har väl alltid varit, men jag kanske inte har gett honom den credden tidigare. Och Lily Rose Depp spelar Ellen. Hon har något typ av förflutet med Nosferatu. Liksom genom tid och rum, eller vad man ska säga. Han har en typ av förbannelse över henne. Som leder till en dragningskraft. På tal om Nepo Babies.
Det är ju Johnny Depps dotter där. Jag tyckte ändå hon var rätt duktig. Ja. Alltså det är välspelat. Det här är en gotisk berättelse och den berättas ur ett väldigt teatraliskt perspektiv. Det är stort och det är mystiskt. Och ni som har sett filmen Bram Stokers Dracula av Francis Ford Coppola kanske kommer ihåg, du vet, den här mycket stråkar och när han ska bita någon i halsen och du vet så här... Obehagligt. Gör du så när du ska käka din donken-mat så här? Så här? Ja, lite. Faktiskt. Fel person att fråga. Det är väldigt så här teatraliskt och jag tycker det funkar stundtals. Men ibland går de in, när de går in i mycket gräl och sånt där och när det blir liksom stora ord, då blir det långa utlägg och då märker jag så här, jag sitter och tittar på en teaterföreställning just nu, det är ingen film. De har inte förfilmat det. Det känns som det är taget från en scen. Jag blev tagen ur filmen ibland på grund av det. Det blev inte jag. Nästan som att Robert Eggers här har blivit inspirerad av en Edgar Allan Poe-bok. Och liksom en saga och tagit det till the big screen liksom. För att för mig är det här en saga. Den behöver inte ha någonting realistiskt över sig överhuvudtaget. För mig funkar allting med filmen. Både hur det ser ut, både hur skådespelarna spelar, manuset, musiken för övrigt är otroligt obehaglig. Så här, första timmen av den här filmen, jag vet inte om det var på grund av att det var morgon när vi såg den här filmen eller om jag hade druckit en kaffe precis. Men jag blev fan stressad av den här filmen. Jag tyckte den var obehaglig och musiken är inte vacker. Den är bara jobbig. Och så kommer Nosferatus röst. Och den är också jobbig. Allt är bara jobbigt med den här filmen. Det finns ingen glädje i den överhuvudtaget. Nej, men den är tung och jobbig. Jag tror det var lite det jag kände också. Då blev också språket så här, ytterligare en barriär för mig att liksom komma in i filmen. För rent visuellt är den väldigt snygg på ett, liksom, ett gotiskt sätt. Och de tar inspiration från de filmerna från Tyskland från den tiden. Jag tyckte om det, men jag hade förväntat mig mer. Vi såg ju Northman av Robert Eggers. Ja. När han hade släppt Lighthouse och The Witch, då blev jag så här, vad jag ser fram emot att se mer av den här personen. Och så kom Northman. Och då bara, nej. När det då hade sagts att Nosferatu skulle göras av honom, då blev jag så här, just det, Northman. Jag hade glömt Northman. Jag har inte glömt. En annan Skarsgård för övrigt. En annan Skarsgård, precis. Jag tycker det här är mycket bättre än Northman. Men jag sätter fortfarande både Lighthouse och The Witch över den här. Jag satt och funderade på så här, om det här filmen var ett mästerverk eller inte. För att jag tyckte den var så pass bra. Det finns vissa filmer vi har sett där jag kommer ut och bara sprudla. Ja. Du vet, du känner mig, ni har sett mig när jag pratar om vissa typer av filmer. Jag sprudlade inte direkt när jag kom ut ur den här filmen, vilket jag inte tror att man ska göra heller. Men jag hade fått en upplevelse som jag aldrig fått tidigare på bio. Det var någon kort period, filmen var lite tråkig. Och man kände att det här kommer vara liksom över 2 timmar lång. Men sen så plockar den upp sig själv. Jag tyckte den var riktigt, riktigt bra. Och man märker hur mycket passion Robert Eggers har för det här. Det här är inte någonting han bara gör. Han älskar det här. Och det syns. Det är många helt fantastiska scener rent visuellt. Och jag var aldrig uttråkad av filmen. Det känns någonstans som någon försöker skapa konst istället för att verkligen skapa konst. Man blev inte rädd. Nej, inte rädd. Det fanns vissa scener som det fanns jumpscares i. Jag blev rädd av dem. Jag tyckte de gjordes på ett effektivt sätt. Jag tycker det är intressant att de lägger så mycket krut på skräckfilm. Alltså att de lägger ner visuellt, de lägger ner bra skådespelare så att det inte bara blir en mängd film. Nej. Den här filmen har velats göras om länge och den har velats göras om stort antagligen. Men jag tror att originalet har blivit stort bara för att den har liksom en historia. Den var liksom bannad i Sverige. Vi fick inte... Den fanns inte i Sverige för så långt senare. För sån här film kan man ju inte titta på. Det är ju otäckt liksom. Tänker mig att på den tiden så var det nog jävligt otäckt. Ja, men det fanns ju inte skräckfilm på det sättet. En historia som ville berättas igen. Ja, jag tycker ändå det är fint. Men jag blev lite trött på det. Kanske var det längden som gjorde mig lite trött. Men jag var ju samtidigt inte heller uttråkad. Men det var som att titta på väldigt lång grafik. Om jag bara tar någonting som du sa tidigare. Så skulle jag nog kunna ta och kalla det här för ett mästerverk. Men jag var inte personligen så investerad i det. Så att jag kan förstå verkligen om det är människor där ute som tycker att det här är ett mästerverk. Och tycker det är helt fantastiskt. Men det var någonting i mig som tyckte det här var lite trött.
det här med att du säger att du inte var investerad. Det var egentligen inte jag heller. Det var inga karaktärer jag var direkt investerad i. Nej. Och då kommer vi tillbaka till det. Det är som du säger, det är en teaterföreställning. Ja. Och för min del så var jag gillade teatern. Det var bra. Om man säger så här, pjäser görs ju om mycket, mycket mer än vad film gör. Och då kan man gå och titta på samma pjäs liksom forever. Men med olika skådisar, olika regissörer, fast i samma manus egentligen. Det här kändes lite så. Och jag kanske hade velat ha någonting mer annorlunda. För historier om Dracula, det har jag sett mycket av. Skådespelare som spelar i stumfilm har betydligt större rörelser och betydligt intensivare kroppsspråk. Det kändes som det var så här också, bara det att vi hade språket också. Just det. Det blev kanske för mig lite för mycket. Så här, ta den ner den lite till jorden. För finns det någonting läskigare än en vampyr som finns på riktigt än en vampyr som finns i sagorna? Ja, då är jag nog mer på att det är läskigare med vampyrer på riktigt. Då finns det absolut en möjlighet att göra en till film om Nosferatu i framtiden. Kanske blir du och jag som gör den. Vem vet? Ska jag spela Orlak eller? Ja. Nej. Jag spelar Ellen. Det är dragningskraften som... Jag älskar det. Ja. Men en sak jag sa till en fellow publikmedlem när vi höll på att gå ut genom filmen var så här gamla filmer får man väldigt gärna göra remakes av. Det är ingen som kommer tycka att deras barndom gått förlorat så att en remix har blivit gjord. Så vi hoppas att det kommer några fler sådana här. Ja. Men medan vi väntar på dem så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.